timmar. Ja. Ja, Rio de Janeiro är Brasiliens näst största stad och Nord- och Sydamerikas sjätte största stad. Folkmängden är ungefär 6,6 miljoner invånare med totalt 12,3 i hela storstadsområdet. Rio ligger vid Brasiliens sydöstra kust. Staden är mest känd för sin karneval som äger rum på före påskfesten. Vissa tycker att Rio är en av världens vackraste städer. År 2006 hölls de olympiska sommarspelen i Rio. Det finns ungefär 1000 slumkvarter / fällor i Rio. Man uppskattar att en tredjedel av stadens befolkning bor i en favela. Nog är ganska säker med andra på det. Copacabana är en stadsdel i Rio, var känd för sin 4 km långa strand och är ett av Rios livligaste bostadsområden. Rio var Brasiliens huvudstad mellan 1763 och 1960, då den erkändes mot Brasilien. I Rio är fotboll oerhört populärt och enligt statistik deltar 3/4 av stadens befolkning regelbundet i fotbollsmatcher. Staden grundades den första mars 1565 och hette ursprungligen San Sebastian för att hedra kung Sebastian av Portugal. Rio de Janeiro betyder januarifloden, vilket är fel egentligen eftersom när upptäckaren Gaspar de Lemos anlände till en enorm vik i Brasilien trodde han att det var en flod, så han döpte stället till januarifloden. Januari är den varmaste månaden i Rio med medeltemperaturen på 30 grader och det som kallas i september med medel på 25 grader. Praia de Ipanema är en strand och stadsdel i Rio och är en av de kändaste stränderna i världen. Och så.